ska den landa där, tror jag. Helikopter, jag tror det är ambulanshelikopter som... Och brand. Oj, det händer någonting här. Oj, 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 vad fan händer här? Det är någon stor olycka här. Vad är det som har hänt? Ambulans vairākas gabalas. Alla tre är väldigt förvånade. Och det är vid det här huset alltså. Den tittar var den ska landa. Kolla, det är brand förmodligen. Så kolla, det är någon som där i en brand dräkt. Oh ja, det är många. Någonting har hänt förmodligen, verkligen här. Det är någon brand där. Måste det vara. Men jag... Ja, det luktar någonting på sig. Nej, det gör det. Ursäkta, vet du vad som har hänt? Jag vet inte. Jag tror inte att du vet. Pappresse vinjan. Ja. Nej, det är inte det. Tur repas. Vinjan tur... Ja, du. Nej, det behövs inte brandbil i varje fall.